Nu är vi i Skönsmon. Och där bor våra nya trummis Jönsson. Här och där. Här är Kota. Hej. Jönsson, vad du är. Men sitt som folk. Hej. Skulle vi åka och hämta dina pedaler eller? Ja. Vad tråkigt att filma in i den här bilen. Det är ju bara svart och massa ljus. Ja men gå och hämta pedalerna nu då. Bråttom så bråttom har vi. Hej. Jag är på 11.5 med Thomas. Han ska börja spela med Blackbeard. Vi ska ju repa. Ja vi sa ju det. Repa. Jag skojar bara. Jag är på 11.5 och hämtar dubbelknavspedalen. Vi kommer ner snart. Vi är ner om typ 5 minuter. Ja. Ja, ska vi ta med trumsetter? Ja. Det är bara du och sångaren i bandet. Ja, det var därför jag köpte. Behöver inte någon gitarrist eller basist eller utan man kan spela melodin på pukorna. Ja. Har du med dig pedalerna nu då jävla pedalegoist? Ja. Grejer kvar här, de skulle ju flytta. Allt det här som vi ser i bild nu, det är inte vårat. Jo, den här. Det är min. Jaha. Den har jag letat efter. Jag höll på att dö på jobbet för jag inte hade den där. Kul vad det är, tyckte du då? Ha? Ha? Ifall man inte vet vad du jobbar som och så ska man gissa vad du jobbar som. Ja, gissa. Vi kan ha en tävling på vloggen. Ja. Vad jobbar Andreas som? Han jobbar som veterinär. Veterinär, det är väl en sån här veterinär fast bättre. För Antons jobb. Då kan ni gissa vad Anton jobbar som. Pappa trodde jag var en häst. Va? Nej. Du som brukar vara sist här. Jag var och kollade på en jävla biljävel. Hörru Henke, hur öppnar man huvuden på en Ford Focus? Hej. Nu är det inte bilar vi ska prata om, nu är det... Jo, Brömma. Säga vad vi gjorde nu så vi kommer ihåg det. Ja. Knappt så att vi kommer ihåg det nu. Don't call me. Projektnamnet är... Don't ring. Eller ja. Du döper dem till konstiga grejer. Fuck this motherfucker!